Välkomna tillbaka. Ja, vi firar tioårsjubileum i programmet. Och det finns ju historier som vi minns väldigt mycket och som ni där hemma minns och har önskat att få höra mer om. Vad hände sen? Det här är en berättelse som blev en bok, men den är fortfarande så att man knappt tror att den är sann. Jonas Andersson... och Det här är nu eh, ända tillbaka till 2001. faktiskt som det inträffade. Jonas Andersson eh, han, var eh, narkoman och hamnade i en skuldkarusell. en skuldfälla. Och så fick han ett erbjudande om att ta ett stort parti kokain till, eh, till eh, Bolivia. Och eh, Det skulle han aldrig ha gjort, för han, han åkte fast och hamnade i ett av Latinamerikas absolut tuffaste fängelse, San Pedro-fängelset. Det här fängelset blev en skildring som blev en bok. Den är otroligt tuff och hård. Och när han kommer dit så berättar han... Då, när han, var här, alltså han var här 2007. Då berättade han för mig om vad som hände med en man som var dömd för pedofili och hamnade i det här fängelset. så här Bakom det övre rummet är faktiskt alldeles runt muren där, så är det en lång korridor där det ställs upp, där fångarna ställer sig upp då när det kommer en pedofil eller en våldtäktsman. Och då ska de ta sig igenom de här två köerna av människor. Då. Klar om de säger liv på andra sidan så, så får de. De menas med det de ska ta sig igenom och alla får göra precis vad som ja. helst mot dem. Vad mm. gjorde de? Ja, det är ju allt från. Det beror ju lite på vad de kommer för då. Det var ju en kille som kom som hade våldtagit en tvåårig flicka och, och sedan tagit livet av då. Han överlevde nog inte mer än 60 sekunder. För då blir han ju knivstucken flera gånger. Ja fruktansvärda scener som utspelades där. Eh, välkommen tillbaka hit igen eh, Jonas. Tusen tack. Och bredvid dig sitter Stephanie som är din dotter mm. som föddes inne på fängelset, var det så? Hon föddes på utanför fängelset utanför, men eh, mm. men det var under den här perioden då var det. första två och ett halvt åren inne på fängelset. Ja, just det. Mm. Och sen så sitter Sebastian bredvid dig välkomna Ni kan den här historien, ni har hört den tidigare. Ja, det har ni. Och den finns ju också beskriven i den här boken som fick stor uppmärksamhet. El Choco, som man får låna på biblioteket idag om man ska läsa den. Ja, om det ja. går att köpa pocket men inte inbundet. Nej, pocket finns. Men du, Jonas, det här mm. är ju en historia som du sa till mig innan vi började knappt, så att jag tror idag att jag har varit med om det här. Ja. För det vi såg, vi kan gå tillbaka till den här bilden med ballongerna, det ser ju ut som en vilket eh, barn stort barnkalas som helst vi ska visa den här bilden. Det här är alltså en bild inifrån det här fängelset, eh, San Pedro fängelset och där är det barnkalas. Det är barnkalas. Killen ja. som eh, man ser lite det står det, Daisy och Stefan står faktiskt i mitten där, mittcirkeln av fotbollsplanen. Ja. Eh, sen så står det en man med en pojke eh, två steg åt höger där. Och Daisy är alltså din hustru. Ja, men mm. Uh, och den här mannen, Thomas Kåre, har en pojke som heter Christian. Som har firat för här är det enorm hierarki. Ja, så är det. Där är så. de stora maffiakungarna som hade tvåvåningslägenheter. Mm, och de som stod längst ner, hur levde de? Uh, de har för det första inget boende. De är ingenstans att, uh, sova. Eller, de får sova under i kulvertar, ute på rastgården. Och sen så är det det här att de har ingen mat. Man får inte frukost, lunch, middag, kvällsmat. Utan maten får man sitta till och lösa själv. Men hur, kom, hur kommer du ihåg känslan när du kommer in i det här fängelset? Mm, min känsla, och jag, jag, jag har tänkt mycket på det nu i efterhand. Det var egentligen att ta mitt liv. Jag trodde inte jag skulle klara tiden på San Pedro. Men ungefär samtidigt som Daisy kom och besökte mig första gången... För Daisy hade du träffat utanför fängelset, Precis. strax innan du åkte fast. Ja, i staden Santa Cruz så träffade jag Daisy. Jag berättade till sanningen för Daisy varför jag hade tagit mig till Bolivia. Jag sa att jag var där som turist och att så länge jag hade ett visum så skulle jag umgås med Daisy. Daisy som var läkarstuderande vid det Precis. Och ibland så tror ju folk att Daisy är någon fattig lyckosökerska som ville ha tagit någon rik europeer Men det här var ju den totala motsatsen. Mm. Där jag inte hade någonting och Daisy kom från en hyggligt välbärgad familj. Mm. Ja. Men Ni blev verkligen kära i varandra. där ja. utanför och Det var det som gjorde att du inte tog ditt liv. helt enkelt. Så är det. för Hon dök upp där, och, och helt plötsligt vet jag att jag tänkte att jag Jag kommer klara det här. Ja. Jag kommer fixa de här åren. Och Hur såg din överlevnadsstrategi ut? Eh. Jag, jag, jag hade, det fanns många sätt. Och, och för att överleva våldet så, så klarar jag mig mycket på grund av att jag besöka dem på kvällstid. När de var själva. För, för Vilken jag, då? Eh, de som hotade mig eller som var ja. på mig, de kunde jag besöka kvällstid för då var de själva och hade inte alla sina kompisar. Och och vad gjorde du då när du besökte dem? Förklara för dem att, jag, jag, att de, inte, de ska låta mig vara. Eh, och det var mitt sätt att överleva. För att de skulle låta dig vara, men varför skulle de låta dig vara? Mm. Vad sa du? Eh var ganska arg ja. och ganska otrevlig. Du var det? Ja, du mot... vågade vara det? Ja, jag var tvungen. tror, jag. Annars mm. hade de gjort mig illa. För, för vissa försörjer sig genom att tvätta andra människors kläder. Vissa försörjer sig och, och diska tallrikar. Och så finns det en stor mängd som livnär sig på att råna människor. Mm. Och för du, liksom, du ville ja, ha tvungen, respekt. Man ja. måste tyvärr. Mm. Du, Det finns en bild som beskrivs i boken bild, först. Vi ska mm. se på bilden sen. Där man tror inte det är sant att två ska korsfästas. Och man spikar, alltså, spikar i händerna på dem och ja, hänger ja, upp dem på ett kors levande. Och det är lite roligt, där, eller det ser vi faktiskt den här bilden. Ja, han är nog uppe Jag vet inte om han är spikad. Det finns ytterligare bilder när de är ja. spikade. Varför gjorde man så här? Eh, där är vi hungerstrejkerna. Eh, då handlar det om de här. Kokainbaronerna, som du pratar om, mm. där, stora kokainkungarna. de är oftast stumda för trafficking. alltså ett högre brott, eller högre dom, vilket gör att de har 30 års fängelse utan benådning. Mm. Så för dem spelar det ingen roll? Nej. och De, de vill också kunna tillgodose alla fördelar med villkorlig frigivning. Men den rättigheten har inte de, och då startar de, de här hungerstrejkerna. Men det... de här som de spikade genom handflotterna eh, på och hängde oftast upp? Oftast det med tvång. Det är inget frivilligt att, att bli uppspeakad. Och så skulle det då vara en protestaktion? Ja, de visar mot media och det här är ju för att få dit media. För det eh, filmades hela tiden ja, framför Telekom. media kommer gärna dit och står i grindarna och filmar. Du tittar fast du egentligen inte vill se det här för att det ser så fruktansvärt ut. Ja, ja, man blir nästan tvungen. Eller man sitter där och du, du, man kan inte göra så mycket. Mm. Och, och även det här mordet som jag talar om på den här pedofilen. Eh, man kommer inte... Man ser det, det är alldeles framför en. Mm. Och det är framför polisen. Polisen vet mycket väl att när de skickar in en sån här människa så kommer han inte att överleva. Mm. Och han vet det kanske också. Ja, det vet han. De. Och du, det är också intressant att det är helt öppet. Man kan... Man kan inte gå ut, men det är ändå inga slutna grindar. Nej, precis. Grindarna är ju slutna, men det är ju så konstigt för inne på området så finns det ju stegar som når upp över, över murkanten. Och varför är det ingen som flyr? Eh, jag tror rädsla för eh, det är ändå mer beryktade fängelset Chonchocoro, som är högsäkerhetsfängelset i Bolivia. Det ligger ytterligare tusen meter upp i bergen, och, och därför kommer det tortyr och de sitter instängda burar. Och, ja, där hamnar man om man där hamnar och man försöker fri. rymma. Men... Mm. Då är det ju så med Daisy att hon kommer och besöker dig. Ja. Och Det är ju din räddning. Så är det, så är det. Och ni, Er kärlek fortsätter. Mm. Ja, och, och blir mycket starkare. också. Ja. Eh. Och Daisy blev gravid. Ja. Eh. Jag förstår inte, Var det möjligt att ha ett kärleksliv där inne? Ja. För ja. Först bodde du väldigt illa, men sen lyckades du ta dig upp till en bättre klass. Eller man ska säga. Ja, och i det fallet är det tack vare mina föräldrar som... som hjälpte mig med pengar mm. som gjorde att jag kunde köpa, köpa mig en bättre cell. Ja. Ja. Vi har en bild på någon cell här. Jag vet inte om det här är en bättre eller sämre cell. Men du får eh, berätta här när vi plockar fram den här bilden. Mm. För Det är ju så att det är graderingar hela vägen. där. Ja men så är Det Det här är ditt rum, va? Ja, ett av mina celler. Mm. Eh, och där kan man också få frågan ibland hur jag kan ha ett taklucka. Liksom. Mm. Eh, och Och titta ut. Och när jag står i det här rummet så ser jag ut över muren och Placare San Pedro. Mm. Eh, men men det, det är så att eh, Stefanie, som sitter bredvid dig, blev till och föddes i och för sig utanför, mm. men bodde sen där inne på fängelset. Ja, så är det. Mm. Stephanie, kommer du ihåg någonting av den här tiden? Nej, jag kommer inte ihåg någonting där. När pappa har berättat, hur känns det? Det känns inte riktigt som... Det är ett liv för ett barn. Nej, det, alltså, det låter det, känns det som. Men det måste nästan kännas overkligt för ja. dig också. Ja. Har du kunnat förklara för dina kompisar? Ja, jag har förklarat för dem. Hur reagerar de då? De reagerar inte riktigt. Inte? Som... Alltså de reagerar typ inte. Nej, för det är nästan svårt att ta till sig. Ja. Mm. Där ser vi eh, den delen lilla ja, är Stephanie som ligger. Ja. Ja. Som också sen behövde operation eh, som du fick så småningom. Var det en anledning till att du kände att du måste ut därifrån? Ja, dels att jag skulle ta mig där ut ifrån men också att jag skulle lämna landet så fort som möjligt. För, för Stefanie skull? är och att jag inte själv kunde försörja mig längre. Det var ju väldigt svårt för mig att hitta ett arbete i Bolivia. Länge? Ja, sen jag hade blivit villkoretriven ja, att komma det. ut och hitta arbete. Då kanske det är bättre att vi förklarar mm. hur länge var du där inne? Eh, eh, tre år och åtta månader var det ja. ganska exakt. Eh, men du, mentalt alltså, hur förhåller man sig till den där miljön? Ja, jag, att det... inte bli en av de här ondskefulla människorna? Ja, dels ondskefull och sen att, man, att jag lyckades hålla mig borta från, från ett eget missbruk. För det är lika mycket droger som det finns i Bolivia, finns i fängelset. Mm. Det är ofantliga mängder droger. Det är till och med så att turister mutas in på San Pedro för att kunna ta droger. Mm. Det är ofantliga mängder droger. Men jag lyckades sluta när jag blivit gripen. Så låg jag av med hela mitt missbruk. Det var det en räddning från missbruket kan absolut, man säga. Absolut. Eh, och jag fick bli, bli farsa och, och, och Jag brukar ofta försöka säga det att jag är absolut ingen hjälte på något sätt. Eh, utan hjältarna sitter ju här. Mm. Och det är inte mer eh, på ah, tvungen att nej. jobba. För hon är med i bilden oh, i och Mina föräldrar och, och de här som har funnits bakom det för jag har försökt göra något jäkligt fel. Mm. Eh, och dumt. Hur eh, men... mycket pengar tror du dina föräldrar backade upp det med? Jag vet inte exakt vad summan är, mm. men det är väldigt mycket pengar. Och, och, och mycket skuldkänslor hos dig, eller? Ofantligt mycket. Mm. Ofantligt mycket. Och, och, och jag ska säga att de här skuldkänslorna blir starkare efter något år eller två när det hade kommit hem. För, för hur patetiskt den låter så jag har jag ändå suttit där inne i det här fängelset och tog tyckt lite synd om mig själv. Mm. Vilket jag kan skämmas för ofantligt idag. Mm. Ofantligt mycket. Eh, för de det har varit synd om, det är, det är framförallt min mamma mm. eh, som har lidit jättemycket. Du sitter en liten person till här. Sebastian, ja, som föddes... Han föddes faktiskt två dagar efter min frigivning. Ja. Så där fick jag faktiskt chansen att vara med ja. under förlossningen. Ja. Mm. Och Nu bor ni i...? Ytterby, Ytterby. lite samhälle... Alltså, kungel kan vi säga. Två mil norr om Göteborg. Mm. Mm. Och du jobbar på Ica. Stämmer bra. Och Hur blev det med Daisy och hennes läkarstudier? Då? Eh, tyvärr har hon inte påbörjat eller eh, tagit upp studier eller någonting igen. utan Hon jobbar också på Ica. Mm. Så vi jobbar båda två. Mm. Och du fick en operation när du var liten. För du mm. hade ett problem, var det med höfterna? Eller? Ja. Eh, dels har hon har opererat höfter och fotleder. Eh, mm. Hon har för starka nervsignaler från, från hjärnan till benen och muskulaturerna där. Mm. Sen har hon hjärtopererats. Mm. Det var väldigt tur att du kom till Sverige, säga då, där det finns ja. ännu mer specialister. På det här området. Mm. Mm. Ja, och, och, och sen så har vi fått en, en liten pojk till. hur mm, gammal är mm. han då? Nu är han två och ett halvt. Jaha, han var för för att komma hit. Ja, och jag tror det har varit tufft för han att, att sitta mm. på tåget. Vad är det som har gjort att du och Daisy har kunnat hålla ihop, tror du? Eh... Olika kulturer, olika bakgrund. Ja. Du med ditt missbruk i bagaget mm. och hon fick ge upp sina läkarstudier. Det är mycket starkt kärlek, låter det som. Ja, men det tycker jag det är. Och jag, jag, jag älskar den här människan överallt perioden. Eh, hon betyder ofantligt mycket för mig, Daisy. Och då inte bara under fängelseperioden, utan många gånger efter. Min, min pappa gick bort för, för fyra år sedan och då hade jag mycket ilska mot min pappa. Han, han hade problem med alkoholen. Mm. Eh, men det var ändå Daisy som gjorde att jag fick eh, ta mig till sjukhuset och i alla fall få ett, ja, ett schysst avslut med mm. fastigheten. Där ser vi när ni precis kom, va? Ja, detta är bara... Ja, det är sommaren efter vi kom. Vi kom på vintern där, 2005. Mm. Eh, och... Vad säger du då Sebastian, har du läst den här boken? Mm, nej, det har jag inte. Du har har inte. Det nej. Ja. Det låter ju som en nästan overklig historia. Ja. Tycker du också? Mm. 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 Vad tänker du då när du lyssnar på pappa? Mm, det känns konstigt. Det känns det... konstigt I att... <håll> Idag jobbar pappa på Ica. Det är väldigt långt mm. ifrån det där livet. Ja. Mm. Mm. Det. Har, du, har dina kompisar frågat? någon gång? Nej, inte Nej. Jag tror Sebastian, om dina kompisar, och du har inte varit med jättemycket ute. Eh, Stefan har följt med en del när du jag har varit föreläst. föreläst och, och, mm. eh, ändå för få... du trodde ju att det här inte skulle bli bra för dig när den här boken kom? Ja, oro fanns. Att ja. fanns det skulle bli så att människor såg på dig. Ja. Att jag sökte någon typ av eh, att, eh, att, eh, att jag fanns en stolthet från min sida, eller att jag tyckte att detta var lite häftigt. Eller, eh, mm. Det fanns där rädsla att folk skulle tro det. Mm. Mm. Men så är det absolut inte. Nej. Nej. Du, vad hände sen? Du betalade, det var en väldig massa pengar i det där kokainpartiet. Det var det, det Hur mycket var det? Var det? Eh, jag har hört att Polisen pratar om att det fanns ett gatuvärde på nästan 10 miljoner. Och De eh, pengarna har ju du inte kunnat Nej, framförallt mina skulder har inte kunnat betala. Eh, men de här killarna har sukt upp mig eh, vid ett tillfälle. Framförallt ett tillfälle, när jag precis hade kommit tillbaka till Sverige. Mm. Eh, så blev jag kallad till Skånegatan, eller polisstationen inne i Göteborg och så skulle jag hämta mina tillhörigheter som de tagit vid hem hos min mamma. Mm. Eh, och strax efter det så, så tog de kontakten. Från, de här killarna tog kontakten med mig och, och ville träffa mig. Och Då var jag väldigt rädd mm. eh, att något skulle ske. Men det de var intresserade av egentligen när de träffade mig det var att jag skulle använda mig av vänskap jag hade träffat i Bolivia för att mm. de skulle kunna göra affärer. Mm. Eh, vilket var helt oinsatt från min sida. Mm. Sen så har jag inte haft någon mer kontakt med dem förutom att de har hört av sig via sociala medier. Mm. När där, eh, tiden för mitt fall gick ut i Sverige, då, då taggade de mig på Facebook. Och, eh, så. Nej, de har det preskriberades. Ja, precis. Mm. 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 precis. du eh, du bra med livet som det är nu? Helt fantastiskt. Ja. Helt fantastiskt. Mm. Eh, vi, vi sa det igår att nu ska vi komma hit och prata om vad vi, mm. lite vad vi gör idag och det blir inget. Det är inget jättehäftigt, för det är ett svenskt liv som jag du otroligt bra ja, med. Det låter ju häftigt och oh. ett barn till, vad heter han då? Charlie. Charlie, Charlie. Han Just borde sitta framför tvn än. Ja, han kanske sitter och kollar <laughs> ja. och dig sig också. men det hoppas ja. jag. Det är ja. ja. väldigt roligt att ni kom hit båda två. Och kul, Stefanie, att du har varit med och lyssnat på pappas föreläsningar. Ja. Det är många som är intresserade av att lyssna. Ja. ja. Mm. För det är en bra historia att man också kan lägga av och få en ny chans att börja om. Så är det. Mm. Så är det. Tack så mycket för att du kom tillbaka. Tusen tack. Och tack ska ni ha också. Vi hälsar till dig och Charlie som sitter och tittar där hemma.